Är det dags att börja nu? Men vi måste ju stänga av musiken. Det här går. Det här går. Så, vad skönt. Ja, men jag har nog alltid hållit på med många saker, men kanske inte samlat så i ateljén. Och jag såg det kanske inte som samma sak. Jag hade ju mycket illustratörsjobb och sånt där för länge sedan. Också för att få in pengar. Jag såg alltid det som en helt annan sak än målandet. Och jag spelade väl i olika band och sånt där också utan att det var jätteallvarligt. Och jag såg det hade inte med min konst att göra riktigt. Det var som olika grejer. Det var som att gå ut med hunden eller något. Och idag kanske att jag samlat ihop det där och att det liksom går ut och in i varandra mer. Och jag gjorde mycket skulpturer så när jag var yngre också. Fast jag visade aldrig. Det liksom hade ingenting med... Det var mer någon slags konstig lek som låg bredvid. Tror jag. Och idag har det här liksom införlivat, så därför kanske det känns som att det är mer saker på gång, tror jag. När jag började rita som vuxen igen, ordentligt, då hade jag nog en känsla av att jag ville vara precis och att jag ville formulera mig väldigt tydligt. Ungefär som... Nu är det inte exakt, men alltså, det drar lite åt det hållet som en som ritar av en blomma, en botaniker eller något sånt. Om man ritar en blomma så är det tydligare än man fotar en blomma. Och så säger man det här är en blåsippa. Om man har ritat ut det, hur den känns, så är det mycket, mycket tydligare än om du bara fotar en blåsippa på marken. Och även fågelböcker och sånt. Jag ville dra åt det hållet fast med personer, med hus, med min egen scenografi, med berättelsen. Och det var noga för mig att jag skulle ha en personlig formulering i det där, tycker jag. Som jag aldrig till exempel någonsin kommer åt riktigt när man är illustratör. Man kan göra det om man gör sin egen värld, liksom, men då är man alltid någon slags kompromiss. Och det där är jävligt allvarliga saker egentligen när man jobbar med konst och så. Var millimetrarna går och gränsen. Från vad man vill säga. Och det är ju viktigt också att man har det här. Att man ibland får gå på lina och att det kan bli riktigt dåligt också. Ibland. Att man inte är säker. Och så. Men då vill jag alltid i alla fall formulera en människa som jag såg. Eller ett hus. Eller allt skulle vara personliga delar och detaljer. Idag har det ändrats faktiskt. Jag tror att jag är mycket mer... Att jag jobbar kanske med något gammalt minne eller med ett tillstånd som jag försöker komma ihåg. Eller, det är inte alls det där. Att det ska vara det. Nu ligger det mer, formuleringen ligger i något annat än i själva linjen, tror jag. Fast jag är ändå en väldigt narrativ, det måste jag ju säga, det är själva grunden till. Jag är ju en väldigt narrativ konstnär och tecknare och sånt. Det är ju gubbar och gummor och... Och det där kan jag nästan inte tvätta bort. Jag försöker ju såklart jobba på andra sätt också. Men om man har det där narrativa i sig, då är det viktigt att man försöker vara ärlig mot sig själv där och inte liksom... Det är ju lite som att gå på linan så att man inte drar ner bilden i skiten. Att man förstör associationsbanorna för både sig själv och för andra när man tittar på det. Och då, jag tror att idag ritar jag på... Jag var mycket mer intresserad av detaljerna förut. Och detaljerna byggde upp bilden som någon slags långsamt pussel. Som jag inte alls hade kontroll över riktigt. Jag har ingen kontroll över det här som jag gör idag heller. Men idag är det mer en viss känsla som jag nästan utgår ifrån. Och förut var det mer detaljerna som tillsammans blev en känsla efterhand. Så kan man säga. Men sen med skulpturerna, jag tycker att som det var förut, att jag jobbade mer med materialet som det var. Alltså om jag
om det var en pappersbit så fick den ha den färgen och allt sådär, kartongen hade. Och tändsticksaskarna var tändsticksaskar och sånt. Så tror inte jag att jag tänkte så mycket på det. Jag tror att jag gestaltade, eller försökte gestalta delar av det som jag tecknade som jag inte kom åt riktigt på något sätt. Så därför började jag bygga vissa tredimensionella saker. Och det var inte jätteviktigt hur de blev, de produkterna. Men jag tyckte det var spännande att bygga saker med fingrarna i papper och känna hur det kändes och sånt. Då var det ju framförallt mycket arkitektur och sånt som var med i teckningarna som jag började. Och även arkitektur som jag hade sett ute där jag bodde och så, runt. Som jag försökte få grepp om på något sätt via att bygga det. Och sen blev det mer och mer andra saker. Och baksidan blev lika viktig som framsidan. Och det, liksom, det kommer, det ger sig på något sätt. Men det var inte det som var viktigt att ställa ut och så. Det var det inte. Och sen tror jag att det liksom har gått vidare, vad ska man säga, blivit absolut att jag tycker det är kul att rita och måla på dem nu. Och att de också får en mer abstrakt feeling. Men papper är ju också, att bygga saker i papper är ju också väldigt begränsat. Det är inte plastiskt, utan man har ju sina ytor man klipper och sätter ihop. Ungefär som hela det här 60-70-talshusen med betongbitar. Man sätter ihop saker. Det är inte så mycket att man murar eller gör runda former och sånt, utan burspråk och sånt, utan man har sina ytor som man fogar samman. Och då för mig har det varit väldigt naturligt, om man ska gå vidare med det där, som är ganska statiskt, då har det varit att jag ville ta in färgen på det på något sätt. Och sen tycker jag att skalan är otroligt begränsad på grund av pappret. Har du för stora papperssjok och sånt, då sjunker det in. Det är roligt med papper också, att det är så skört och så lätt. Det finns en, och kartong då. Det är jättesårbart. Men det är också lätt. Du kan ju bara slänga ner en påse. Om du har gjort någon skiss hemma kan du bära med dig till ateljén i en påse. Utan att det känns att du bär något nästan. Jag har varit väldigt mycket på landet de sista åren. Halvårsvis och sådär. Jag är ju ganska begränsad. Jag har ingen körkort så jag åker inte runt med bil och så. Utan jag är på samma plats mycket. Och det är gamla hus från... Det är väl tidigt 1800-tal och 1700-tal och även senare, det är ju från 1900-talet också. Men det är nedslitna lader och stubbar och skräp och mossa och fukt och sånt där. Och jag tycker att det har format mig utan att jag har förstått det. Alltså det har på något sätt sakta så blir man, vad heter det när man får en spruta i armen? Injicerad av den gamla tiden på något sätt när man är på landet. Och naturen framförallt. Kanske mycket mer naturen än patinan av människor. Och det tror jag har satt sina spår i skulpturerna. Och även i collagen, vilka färgskalan har också ändrats lite. Men det där är... Det har inte varit någon mening från början. Därför finns det, även i de här, när jag själv känner att jag är abstrakt, så är man ju självklart berättande. Det finns ett berättande i det också. Och är förenklande. Sen har jag lyssnar ju alltid mycket på musik. Jättemycket på musik. Och den ändrar sig också vad man lyssnar på. Jag tror att det spiller över i bilder också. Hur mycket man... Var man drar gränserna för sig själv, vad som är abstrakt. Och... Egentligen, det heter ju alltid att det är någon slags kamp mellan det figurativa och abstrakta och sånt när man pratar om konst. Men egentligen, i min värld finns inte det så mycket. Jag har aldrig gjort.
Utan det ena kanske är mer rytmen och det andra är mer att man lägger på sång på en rytm. Det kan vara jävligt skönt att slippa sång ibland. Ibland kanske det är skönt att slippa rytmen och bara läsa en dikt. Ja, men du vet, det står inte jättelångt ifrån varandra, tycker inte jag. Jag kan tycka att väldigt abstrakt konst kan ju vara otroligt illustrativ så att man spyr. Och figurativ konst kan ju vara väldigt abstrakt hög nivå i kompositioner och sånt där. Framförallt om man tittar på gammal konst. Det är ju jättehög abstrakt nivå i Uccello och Piero della Francesca och sånt där. De är ju jätteabstrakta egentligen. Om man tittar på färghållning. Sen är det klart att man ser att det är gubbar som har med Gud och Jesus och sånt där. Så tycker jag är intressant. Men jag tror inte att det står så jäkla långt ifrån varann alltid. Ibland går man ner och badar i vattnet och ibland tittar man på vattnet. Det är två olika känslor, men det är liksom det är samma grejer. Alltså. Det handlar om. Nu ska jag hämta en skulptur. Jag ska få se på det. Att alla de här som jag har gjort nu, de kan man plocka isär. Och det tror jag också har med... Det har varit viktigt för mig att det ska vara... Nu ska jag visa... De ser ut så, lite sådär på baksidan. Sen kan man plocka isär dem i olika delar. Och det har varit viktigt för mig att de... Det har nog med arkitektur och sånt att göra från början. Så det kan bli så här. Sen så, det är nästan så. Då kan barn få lägga ett pussel av det. När de är vuxen. Jo, men det här att jag håller på med att det börjar se ut som serie, att det är någon följd, att det är liksom som uppslag från en serietidning eller något sånt där. Det är egentligen inte serievärlden jag vill åt överhuvudtaget. Och berättelsen får gärna gå bakifrån och fram och hur som helst. Men jag tyckte att det var något... Från början var det faktiskt att jag såg gamla målningar. Det var Bayeux-tapeten jag tittade på också. Och... medeltida målningar för kyrkor i Danmark och på Gotland och sånt där som är ofta en det var väl analfabeter bara på den tiden alla, så att man var tvungen att berätta den mänskliga historien eller liksom genom bild. Och det tycker jag, det har varit spännande att titta på dem där, för det finns en rytm som bildas i det där. Och när jag har gjort de andra collagen förut som har varit mer tomma och sånt, då har det funnits sådana element i det, men jag har känt att det har varit, till slut blir det bara någon slags komposition som snurrar runt. Ibland är det skönt när man liksom leds in i det. Och då har jag också varit inspirerad lite av vissa gamla serietidningar, sådana här klassiker i färgskalan och sånt. Och att man liksom viker upp ett uppslag också från en bok, eller att man är begränsad där, att man kommer. Men det är inte viktigt att historien berättas precis i den ordningen som jag har gjort. Det finns liksom ingen punchline eller något sånt där. Men lite av en film eller känsla, både i färg och i historien, har ju varit viktigt. Jag målade ju från början och sen blev jag väldigt allergisk mot färg. Och då kände jag att jag slutade, så började jag rita mer. Som jag hade tecknat mycket förut när jag var yngre och sånt där. Och det kom tillbaka och det var fruktansvärt roligt. Och det tålde jag ju bra, för det finns ju ingen terpentin eller något sånt. Och sen efter ett tag så kände jag att jag var så sugen på att gå tillbaka till större kompositioner och färgen och allt där. Och i och med att jag bara kunde jobba med vattenbaserad färg, alltså, jag gillar inte riktigt sådana här som tempera och sånt där. Alltså, det är någonting som jag tyckte var jobbigt med. Så det hade väl jag kunnat jobba med säkert, i alla fall med ägg. Men och gouache tyckte jag var lite för tjockt, så det blev mycket akvarell.
Och de är ju, det är ju svårt att få upp ytor med akvarell. Om man vill gå upp i format och sånt där. Så att därför börjar jag med collage. För då kunde man göra mindre bitar. Och sen sammanfoga dem så att det blev en större bild. Men så det är liksom grunden till varför det började egentligen. Men sen, och då får då man hitta liksom någon form av teknik och sånt genom det. Och metod. Och då blir det ju att man, jag kommer in i perioden där jag bara klipper. Jag klipper ju alltid utan att rita först. Jag tycker att det är spännande att bara jobba med kniv eller sax. På bara ljusa papper. Och sen när jag har fått upp driver av det då. Jag kanske jobbar en månad med bara klippa. Till exempel. Då börjar jag måla, när jag känner mig helt trött på, nu orkar jag inte klippa en bit till den. Och sånt, då börjar jag måla på dem. Och sen när jag har målat allting flera gånger ibland och på olika sätt. Då börjar jag rita på det när det har torkat. Och sen börjar det, då har man mycket, mycket bitar. Då blir det liksom, det är mångfalden jag börjar bygga mina bilder sen. Och där har jag fruktansvärt roligt ibland mellan varven när jag gör de här olika stationerna. Eller, men det har egentligen inte med den färdiga bilden att göra. Utan det kommer på slutet när jag börjar komponera ihop de här. Och då det kan vara jättefrustrerande att man inte får ihop det. Att det är fel färger, jag måste sätta mig och göra om nya varv. Göra större figurer, mindre figurer. Kanske ta bort figurerna helt som jag har jobbat med en månad innan. Där är det liksom en fight på något sätt. Och så blir det alltid massor kvar över. Driver av de här lövhögarna. Som ligger sorgliga. Men där kan jag använda fram och baksidor och måla om och rita om och klippa bort ett huvud, byta och sånt där. Det tycker jag är fantastiskt kul. Och det har ju i sin tur blivit ett sätt att teckna för mig, tror jag. När jag även sitter och tecknar. Jag tror att det här collagekänslan finns i mina teckningar. Mer idag än vad jag gjorde förut. Och tvärtom. Ja, teckningarna blev liksom plattare och mindre rumslighet. Men sen också att collagen lånar mycket från teckningarna. Det är ju självklart. Och jag tror att det är tecknande som är grunden för att jag överhuvudtaget vågar sitta med saxen och glida omkring. Och sen skulpturerna är definitivt en del av collagen också. Här gör man ju bitar som man sätter ihop. Det gör man ju med collagen också. För det finns inget främmande för mig liksom att foga ihop något och förstå hur man gör. Jag behöver inte ens tänka när jag gör det. Det var väl ett fint svar.